Neptuner Schigutwo. Axels års ränta på ett lån med räntesatsen 5,75% är 36 800 kronor. Beräkna lånets storlek genom att ställa upp och lösa en ekvation. Om det är svårt för er att se ekvation där, så gör ni så här. X-lån, alltså lån, det vet inte ni. Det är den som svarar 100%. Eller 1,0. Okej. Och då har vi 36 800 kronor. Det är den som svarar 5,75%. Eller 0,075. Så. Det var inte så bra. Okay. Jag ändrar. 0,0575. Ja, det är lättare att säga. Och då kan man göra så här. Man kan göra x dividerat med den som är under 36. 1800 är lika med 1, den som är bredvid, alltså den som är bredvid där, dividerar med 0,0575. Och sen löser du. Den här är redan ekvation. De andra görs direkt så här. 0,0575. Multiplicera med det hela är lika med räntan. 36 800. Okej. Okay. Mina tre änglar förut så hade vi. För att räkna hela så dividerar vi delen med det andelen. Ja. Andelen. Och det är också exakt samma som vi står här. Därför att om vi dividerar den här nu 0,0575. Dividerar vi 0,0575. Det är bara den att vi måste sätta in i ekvation. Så får vi den här. Det här är delen av det andelen. Dividerar med andelen. Och det är exakt samma här. Om vi multiplicerar båda led med 36 800. 36 800, så får vi, den här är 1, så får vi också x är lika med 36 800. Det är där 0,0575. Så det beror på vilket sätt ni gör. Båda som jag har gjort här är ekvation. Okej. Ni kan naturligtvis hela är lika med delen som jag sa. Dividerat med andelen. Och då hela är x. Det vet inte ni. Så skriver ni x är lika med 36 800. Dividerat med 0,0575. Det är också en ekvation. Så det är upp till er. Vad ni vill använda. Okej. Nu använder vi vår miniräknare. 36 800. Jag hoppas att jag har inte sett fel. Och 36 000. Dividerat med 0,0575. Och då är det 640 000 kronor är lånet.